Sådär ja. Gud vad bra. Tack. Värsta babystjärten. Jag har bara 500 likes. Har du växer på det? Likes? Ja. Kan du spräcka 500 likes? Nej, här tar vi bara kort eller kontant. Och då tar ni inte likes? Nej. Alltså vanliga internet-likes, alltså tummen upp likes. Nej, tyvärr. Vad är det för jävla inställning? Nej, men på riktigt, vad är det för stil att inte ta likes? Va? Hör du det, Johio? Sådana som du och jag är tydligen inte välkomna här. Så jävla dålig stil. Ja, det hör du. Jävla dålig stil. Jävla dålig stil. Nej, det viktigaste är att du mår bra. Johio, han mår, det är ingen som bryr sig om. Mm. Tråkigt. Sånt är livet. Vaccin går inte heller att köpa med likes. Bidra med pengar på unicef.se så är du med och räddar barns liv.